Men nu är det väl dags för kanske höjdpunkten på Nordnet Live. Är det inte så? Ja, jag tycker det. Det här är ju en punkt som jag har sett fram emot väldigt länge också. Familjen Wallenberg har blivit synonym med svenskt näringsliv de senaste 100 åren. På plats idag är Jakob Wallenberg, ordförande för Investor med inflytande över några av landets största industriföretag såsom SCB, Ericsson, Atlas Copco, AstraZeneca och Electrolux i spetsen. Vi är enormt stolta att ha med honom här som gäst på Nordnet Live. Välkomna in på scenen, Jakob Wallenberg. Välkommen hit, Jakob. Tack så mycket. Fantastiskt kul att ha dig här. Tack. Hur känns det att vara här? Det här är ju härligt. Eller hur? Va? Vilken eftermiddag. Vilket gäng. Ja. Du, vi ska ju prata, eller jag vill prata med dig, dels om Investors investeringar, men också få din syn på det globala ekonomiska händelser som sker. Känns det bra? Känns jättebra. Shoot. Jag tänker att vi börjar, vi tar oss tillbaka någon vecka till den schweiziska skidorten Davos, World Economic Forum, där världens ekonomiska och politiska höjdare möttes och du var på plats. Ja. Vad var din viktigaste insikt från det mötet? Två olika saker som jag tyckte var liksom, tydliga. Det ena var hur otroligt positiva människor var. Det var som att de hade druckit något väldigt starkt. Och liksom man såg inte, eller man talade inte om problemen. Man talade inte om Nordkorea, man talade inte om Trump, man talade inte om Brexit, utan man talade bara om möjligheterna. Mm. Det var den ena. Den andra var Trump. Ja. När han då kom mot slutet och det tal som han höll, som hade jag varit president i USA, det hade jag hållit samma tal i Europa. Det var stark marknadsföring, skickligt framfört till sin substans. Men det viktiga var det han inte sa. Han talade inte om den protektionism som amerikanerna faktiskt står för idag. Och där man vänder sig inåt. Ett land som Sverige, vi är helt beroende av att kunna handla, att kunna sälja våra produkter över gränser ut i världen. Och det, så har vi varit i över 100 år. Det här är ett stort problem om amerikanernas attityd sprider sig till resten av världen. Mm. Du var ju lite skeptisk inför Donald Trumps tillträde som president. Vad säger du nu? Nu fick du höra honom live här i Davos också. Nej, men det finns så många facetter på Donald Trump. Det är så lätt som det är här i Sverige att vi fastnar i det personliga. De besynnerliga uttalandena, twittrandet och allt det där. Men jag är precis på samma ställe som alla andra, liksom, jag skakar på huvudet. Men vi får liksom inte glömma bort att det här är faktiskt presidenten, den amerikanska presidenten. Han är chef för världens ledande ekonomi. Och det måste man ha, om inte respekt, så måste man faktiskt hänga med på. Vad är det för beslut han fattar? Vad är det egentligen som händer? Och det är inte alltid riktigt det vi kanske ser rapporterat i media. Det är inte alltid lika negativt kanske som vi gärna vill framställa det i Europa. Nej, för det finns ju lite fog, om jag tolkar dig rätt, då, att nyansera bilden lite grann av honom än det vi faktiskt nås av. Och han är ju själv en stark bidragande orsak till det, eftersom han är väldigt aktiv själv i social media. Men han sänker ju företagsskatterna och det här har ju påverkat börsen positivt. Å andra sidan, så precis som du har varit inne på, det här protektionistiska, han vill ju också begränsa frihandeln. Vad är liksom effekten? Jag menar, du var inne på det, vi är en exportnation. Vi är ett litet land, vi exporterar mycket. Vad har det här för effekter på Sverige? Nej, men det finns ju ett antal företag ute i världen som idag har att beakta potentiella tullar för att importera varor in i USA. Vilket ju ställer dem i en helt annan situation till de lokala amerikanska konkurrenterna. Man tvingar företag att flytta produktion, till exempel från Mexiko,
in i USA. Mm. Man bryter mot hela NAFTA-avtalet och hela den ordningen. Och problemet är ju att världen har ju bestämt sig för att arbeta med världshandel. WTO, världshandelsorganisationen, skapar förutsättningar för att handel ska kunna äga rum över gränser. Och så kommer det in plötsligt en president i den ledande ekonomin som går precis åt andra hållet. Han ställer ju liksom begreppen på huvudet. Mm. Och det är liksom, jag vet inte vad de exakta konsekvenserna är imorgon, men jag vet att det kommer att bli konsekvenser. Och det läggs väldigt mycket tid och energi på att förstå det här och försöka anpassa sig. Och det, och det sker ju då på bekostnad av att ägna sig åt normal vardagsverksamhet. Jag tänkte säga lite, är han medveten om, tror du? Är det medvetet att han gör så här för att få det? Det är absolut. Han är helt övertygad om att det här är vägen att gå. Och hans handelsminister är om möjligt ännu mer övertygad om att det här är vägen att gå. Man ska ha balanserad handel mellan USA och varje enskilt land. Och har man inte det så måste det åtgärdas. Mm. Theresa May, Storbritanniens premiärminister, var också på plats i Davos. Du var ju oerhört besviken och närmast chockad när britterna röstade för Brexit. Jag läste att du har beskrivit det som en av de värsta dagarna i din karriär. Ja, så är det. En av de värsta dagarna, kanske den svartaste dagen i mitt professionella liv. Vad ligger bakom det uttalandet? Alltså England har ju haft den här enormt centrala rollen i EU att vara den liberala rösten som just har arbetat för frihandel, har arbetat för att vi inte ska gå in i bara ett EU-centriskt tänkande. Det här är en värdebas som Sverige delar i väldigt hög grad. Vi har samarbetat och vi har kunnat hänga på engelsmännen och plötsligt försvinner de. Ur ett svenskt perspektiv negativt. Ur ett EU-perspektiv så har det ju historiskt varit axeln London, Berlin, Paris som nu ersätts med axeln Berlin, Paris. Mm. Det är en helt annan värdebas, det är helt annat tänk. Nu är det så att Macron var inte vald när det här inträffade. Då var Paris-Berlin-axeln så mycket mörkare än vad den kanske framstår idag. Men den här förändringen från att England var med till att de inte är med är starkt negativt. Och det påverkar oss alla negativt. Sen påverkar engelsmännen negativt i mina ögon också. Men det är nu deras utmaning. Det får de stå för. Och om man tittar mörkaste dagen, nu har du ju benämnt lite grann, men känns det ändå som att vi har fått lite mer förståelse? Vi vet ju inte vad som händer ännu riktigt. Nej, men jag tror jag fortsätter vara precis lika negativ. Ja. Konsekvenserna och utmaningarna är där för oss att hantera. Men vi betalar alla ett pris för detta. Har ni behövt anpassa, England är ju en av Sveriges men också Wallenbergs största handelspartner. Har ni behövt anpassa verksamheterna någonting till det vi tror ska ske? Det är väl så här, det är några företag som har fortsatt att investera, men det är också ett antal företag som liksom avvaktar, man sätter sig på händerna, för det här är ju absolut värsta en företagare vet. Det är osäkerhet. Vad tar det här vägen? Vilka beslut kommer att fattas? Vad är avtalet mellan EU och England i framtiden? Och då avvaktar man. Och man kanske till och med går och investerar någon annanstans. Sen har vi ju sett hur hela banksystemet nu, där liksom hela The City of London som är liksom världens finansiella center, där måste alla de bankerna se till att flytta en del, inte en stor, men en del av sin verksamhet över in i EU av legala skäl. Så här sker ju, här är liksom, det skakar överallt. Konsekvens man kanske inte förutsåg när man fattade man det. Tänkte vi inte, eller rättare sagt, det var någonting som sopades undan i debatten. När ni tittar på investeringar idag, vilka risker ser ni globalt utöver de vi nu har nämnt? Kina som en stor ekonomi också. Tillbaks till det som Davos, alla är så positiva. Jag skulle nog vilja säga att när jag talar med de företag som jag är i kontakt med så är det i grunden en väldigt positiv attityd. Och försäljningen går hyggligt bra. Världsekonomin är ju faktiskt på sin högsta tillväxtpunkt på bra så länge. Och allt det där är väl jättebra. Samtidigt så har vi ju
en mängd geopolitiska frågor runt omkring oss. Vi har Brexit, vi har Trump, vi har kineserna som vi faktiskt inte ska glömma bort i det här sammanhanget. Och sen så dyker ju liksom, så här i OS-tider så tänker vi inte så mycket på Nordkorea, mer än möjligen i positiva termer. Men egentligen så har vi en stor geopolitisk fråga där, vad det ska ta vägen. Allt det här, jag ska lägga till vad som kanske någonstans är den viktigaste frågan, och det är de låga räntorna. Lägger vi ihop alla de här frågorna så är det är en osäkerhet, det är oklarhet kring alla. Och det ska ju liksom ställas mot den här positiva kraften som jag började med, och så har vi all den här osäkerheten. Jag vet inte var det här tar vägen, men jag kan konstatera att det är fler osäkerheter än vanligt kanske. Ja. Du, jag tänkte att vi skulle gå över till Wallenberg-sfären nu och prata lite grann om era investeringar. Så jag tänkte att vi skulle börja med att titta på en film. Through Investor AB and the Wallenberg Foundations, the Wallenberg family has been part of our society's development for over 160 years. It all started with my great-great-grandfather, André Oscar. In 1856, he started the first private branch bank in Sweden, today known as SEB. The mission was to support companies emerging during the Industrial Revolution with growth capital. During the recession of the 1870s, the bank decided to actively engage in turning around some of the companies facing difficulties. This is when the active ownership model was established. In 1917, my great-great-uncle and aunt, Knut and Alice Wallenberg, started this foundation with the hope of shedding new light on the world. Let me show you how it works. On the one end, we have the Wallenberg Foundations. Assets from the foundations are invested through FAM and Investor in leading Nordic-based companies through long-term engaged ownership. The dividends from these holdings then go back to the research community as grants. And the research ultimately has an impact on the companies and society in the form of new insights, innovative ideas, products and services. Sweden is a small country, so it is very important that academia, business, government and society collaborate. Here, we are proud to do our part by finding and funding joint projects. Through involvement in building and developing companies with an active board presence, and reinvesting profits into groundbreaking research, the Wallenberg family has proudly served for the betterment of Sweden since the very beginning. A lot has happened since then, but as Marcus Wallenberg once wrote to his brother Jacob in 1946, to move from the old to what is about to come is the only tradition worth keeping. For me, this really captures the very essence of what we hope to achieve. And I, for one, am truly excited as we start the journey for the next 100 years. Härligt. Det är som ett kretslopp. Eller hur? Kan man säga. Ja. Eller hur? Jag tror att vi har en bild på innehaven idag. Om man ser på ert ägande, vilka bolag och branscher är ni främst tittar på? Och hur håller ni er aktuella kring teknik och industrier? Det är en utmaning. Jag bara vill säga en sak kring kretsloppet som du pekade på. Bara för att understryka det. I grunden så är det så. Alla de här företagen som ni ser på den här bilden. När jag vaknar på morgonen så är mitt grundtänk att ju bättre det går för de här företagen, ju mer utdelning kommer de att ge som går till Investor och FAM. Och ur det så ju mer går upp till stiftelsen. Och så ger stiftelsen ungefär 2 miljarder kronor om året till svensk grundforskning på universitetsnivå. Och sen som min bror sa där, så hoppas vi att det där liksom går igenom samhället och kommer tillbaka till företagen och många andra företag någon gång i framtiden. Det är det som driver oss. Och för att göra det här så försöker vi jobba med en värdebas, en affärsmodell som är aktivt ägande. Långsiktigt kanske jag ska börja med. Ja. Det äldsta innehavet är 162 år gammalt.
Många talar om långsiktighet idag som 5 år. Och då talar vi om 105 år. Ja, men det är bra att förtydliga det, för det kan nog vara så att vi har lite olika syn just på långsiktighet. Eller hur? Och sen så försöker vi då i långsiktigheten, istället för att köpa och sälja bolag och leta efter nya bolag, så försöker vi utveckla bolagen som vi har. Och det gör vi genom ett aktivt engagemang. Vi har styrelserepresentation, ofta ordförande. Och sen gäller det att vara så välutbildad på det enskilda bolaget som möjligt som styrelserepresentant. Att kunna så mycket som möjligt om branschen, om konkurrenten och alltihopa. Och det där har vi en hel arbetsprocess kring hos Investor och FAM. Som liksom hela tiden försöker utveckla sättet att jobba med företagen. Och då är jag lite nyfiken på ett av bolagen som har varit på tapeten, Ericsson. Där ni har ett stort ägande. Surprise. Ja. Men där har ju du suttit i styrelsen i många år och sitter i styrelsen. Vad är anledningen till ert fortsatta engagemang? Om man tittar på det utifrån, så har det varit ganska mycket krisrubriker kring Ericsson under en lång period. Ericsson är ju ett fantastiskt företag, och det är skälet till att vi är där. Men du har ju helt rätt, det är ett företag som har haft en mängd mycket stora utmaningar. Men i grunden och den analys vi gör, så har Ericsson en mycket stark grundläggande kompetens i hela radioteknologin och mjukvara kopplat till radioteknologi. Och det är våran bedömning. Att det här kan man ta framåt in i den 5G-värld som vi kommer i. 5G, idag talar vi på mobiltelefoner med 3G och 4G. 5G kommer att innebära att vi faktiskt kan ha bilar som fungerar, som körs förarlösa. Och att kommunikationen hela tiden fungerar. Med 4G så kan det bli fördröjningar. Det kan ske avbrott. Med 5G kommer så inte att ske. Så det här är helt fundamentalt för den nya värld vi talar om. Och där är Ericsson väldigt, väldigt långt framme. Så att när vi i Investor har varit med och tillsatt ny verkställande direktör. Vi har varit med och tillsatt, som kommer ifrån oss, ny ordförande, som man väl kan säga kommer ifrån oss. Vi har investerat ganska stora pengar nyligen i Ericsson. Så är det därför att i grunden så tror vi att Ericsson kan generera en bra avkastning. Därför att i ändan på repet så är det vårt liv handlar om. Som jag sa förut, att de här företagen ska gå så bra som möjligt. Det är därför vi är engagerade i dem. Och det tror vi när det gäller Ericsson. Intressant. Och ur ett investerarperspektiv så har ju även Christer Gardell investerat tungt i Ericsson. Är det besvärande att det ser ut utifrån sett som en maktkamp mellan... Det måste ju vara en field day, som de säger för media, att Christer och Sevian kommer in. Ur mitt perspektiv så stör det mig överhuvudtaget inte. Tvärtom. Tillför. Ytterligare någon som är villig att satsa på Ericsson, tror på Ericsson. Ja, verkligen. Att vi har väldigt snarlik syn på vad som behöver göras i Ericsson, Christer Gardell och jag och andra med oss. Så att jag råkar då ha den stora förmånen att få umgås med Christer även i ABB. Ja. Jag sitter då både i ABB och Ericsson, så jag har chansen att följa Sevian nära. Och även i ABB så har vi precis samma grundläggande uppfattning hur att utveckla det bolaget. Så jag har inga problem med det. Jag måste prata. Vi har pratat om Sverige. Vi är väldigt duktiga på det här med techbolag som gör succéer på global basis. Tittar man på era bolag, så nu nämner du Ericsson. Det är ju lite framkant där med 5G och så vidare. Men det känns som att det är lite mer åt det industriella hållet. Är det svårare att värdera den här typen av bolag? De här techbolagen som kommer? Ja, men det är jättesvårt. Och du vet ju, det är antalet startups som faktiskt inte går i mål och växer. Men det är som det är, och så har det varit ganska länge. Ni var ju tidigt inne i Alibaba. Ja, det var vi. Tidigt in och tidigt ute. Ja, precis. För ni klev ju ur bolaget innan ni hann realisera vinsten i det. Det känns ju som att ni har närmat er techscenen något. Vi har inte riktigt sett den här stora investeringen. Du har inte sett en Alibaba. Men man måste verkligen liksom komma ihåg det. Att Ericsson är ett av världens ledande techbolag inom sitt område. Och Saab är
helt ledande inom vissa delar av radioteknologi som i sin tur blir radarapparater och sådana saker. Det här är pelare i den svenska tekniska utvecklingen som råkar finnas i de två företagen. Och det ska vi naturligtvis ta vara på. Det här är ju Nordens största sparevent. Och då måste vi ju prata lite grann om aktier och placeringar också. Till börja med så måste jag fråga, vad tror du om börsen 2018? Ja, nej, i grunden, jag är ju en positiv prick, så att jag tror ju att den här starka ekonomiska situationen kommer att vara liksom styrande. Men som vi har sett på sistone så finns det uppenbarligen risker. Vi har sett hög volatilitet. Så jag måste liksom skicka upp en röd flagga och säga att det här kanske inte är över ännu. Men i grunden så är jag positiv. Och långsiktig. Och ja, hur ser din privata aktie? Har du en aktieportfölj, en egen? Jag har absolut en aktieportfölj och det är väldigt enkelt. Jag handlar inte i aktier, dels därför att jag är insider på så många ställen, kan lätt missförstås. Men det går så fort. Jag är mycket mer av den där typen som investerar i någonting och sen sitter jag på det. Jag investerar mycket i Investor, det är ett väldigt fint bolag. Kom ihåg det. Hyggligt bra avkastning. Låg avgift. Ja, det är mycket mer effektivt att köpa Investor än att köpa en fond. Säger jag då till alla fonder jag konkurrerar med här just nu. Och sen får ni köpa 400 kronor kostar 300 kronor med rabatten. Så det är liksom, it's an offer you can't refuse. Ja. Underbar sista ord och vilken säljpitch hörni. Nu, du, tusen tack för att vi fick ha dig här med på scenen på Nordnet Live i år. Jättekul att du kom hit. Tack, en stor applåd, Jakob Wallenberg. Tusen tack.